Jag känner på att här ändå one. Genom och jag välkomna ska ni där var tillbaka till en helt ny video här på kanal och hoppas allting är jättebra med att kommentera hur mår ni liksom och likea videon. Kan vi få hur många likes kan vi få under en hel timme på videon? Hur många likes kan vi få under en hel timme? Så likea videon bara bom bom bom. Kör vi på det. Och glöm inte också bort att Fortnite är gratis. Finns en länk i beskrivningen till det. Och tack så otroligt mycket för den grymma supporten senaste tiden. Ni är helt underbara ska ni veta. All big up till er. Jag vill bara tacka så otroligt mycket. Ni är helt underbara. Det kommer komma en grym stor grej till er snart hörni. Så stay tuned alltså. Stay tuned hörni. Men i alla fall så då går vi med videon. Nu kör vi. Let's go. Baby. Uff, oh nice, det var jag, tack. Ta bort den, det är den där också. Hallå! Nu är det säkert en trap här någonstans. Så vi behöver HP, boys. Vi behöver HP. En våning över. Vi har en trap. Gått ner mig typ. Oh shit, my mamma. Vilket helvete. Vad händer? Oh! Jag har 5 HP! Vart är alla bandage? Vart är all HP, bror? Vad händer? Vart är all HP?
Och jag har sån här ju. Ja. Oh, nice. Den där. Pushen. Bror. Bror. Tänk chill. Du missade bra. Ja, men jag har varit lite stressad, okej? Okej, okej. Bra att se till, bra att se till. Jag som rensar tilt eller? Nice. Mm, jag ska ta upp det. Ta den där. Bort den, ta in den. Bort den, ta. Vi ska ta upp, vi tar den här till oss. Fan. Oh, jävlar rädd jag blev. Jag trodde det inte var min trap. Åh, vad fult. Murdermech bygger båtar. Kör den där fan, kör en riktig Kobe. Är vi klara? Har vi rensat hela stället nu? Har vi rensat hela tillstället nu? Jag tror vi har gjort det faktiskt. Alltså, vad ska jag göra nu? Just det, jag ska göra så här då. Jag need some good stuff. Det är bra ha som fan. Det är sån här bra som är så jävla bra. Enligt mig då. Då rensar hela. Jag vet inte om han är död. Did we kill everybody? 8 pers där. Oh, what the fuck is looten här för? Ah, det är ingen som varit här ens. Nice, det är helt olootat här. Let's go! Nu kör vi! Men jag hade jobbet i skolan, ja det hade jag. Jag har ju dyslexi, så det var ganska jobbigt för mig i skolan. Men jag är klar med skolan. Det är nice, gillar vi. Lever du på gaming? Alltså ja, det kan man säga att jag gör. Hejdå! Okej. Okay. Min sniper på gaming, det känns inte som det går så bra med den. Vad? Snodde de min kill? Va? Vem snodde den? Vem snodde min kill? Och där så var jag. Holy shit. Du där borta, du snodde min kill. Fattar du det? Fattar du hur hemskt det är att göra det mot mig? Jag skojar. Just kidding. Just kidding. Never ever take a kill from a sight of us, okej?
Tan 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 tan. Black Tico, tack så fan. King är du, one shot. Mm. Hallå? Oh, de kommer också. Jag ska döda den här, de kommer först. Vad händer? Han såg också min kill. Röken för fan. Det är långt där. Det gillar vi. Skit han ska ge bort den. Ta den här bara. Ska jag använda brasan eller? Ja, det jävla fan. Let me heal! Ja, då tar jag en skjuta. Åh, det finns ju medkit här. Ta den. Så jag får en snur typ. Så jag fan inte skulle använda den här. Nya ljudeffekter, woohoo! Jag har två launchpads också, så vi kan använda dem till att döda typ två pers. Eller kanske hela, så. Vem vet? Nej, det gör jag inte. Jag säger bara nu ska streama sig. Titta, jag ger till shot. Yes, I did. It's time for the launch pad, right?
tråkig jävel då. Huh, do you wanna fight, man? I'm coming for you! Yeah, that's right. Tar mig först. Nej, det var två, tre kvar ju. Nice. Not even close, guys. Not even close, känner jag. Ja, nu är jag godis lite. Tänkte jag säga. Va? Är den uppe? Nej. Ja, mappen är ändå så jävla stor fortfarande. Så jag vet inte hur ska jag få hitta dem alltså. Hej. Det ligger massa gear där som inte någon har tagit. Undrar varför. Sen den där, så. Det var jag. Var inte där? Charge! Ja, chatten lite död, eller hur chatten? Kom in och hoppa upp lite chatten och sitta. Vilka är kvar i chatten liksom, känner jag. Men vart tror ni han är då? Damn.
Oh. Vad är den bakom där eller? Hey! Epic win hörni! GGVP, bra spelat! Ja, så det var videon, slut, hoppas verkligen gillar den här videon. Glöm inte att dra en tumme på videon. Kommentera också vad ni tyckte om videon. Det är liksom kul att få lite feedback på vad ni tyckte om videon. Och glöm inte bort att Fortnite är gratis. Det finns en länk i beskrivningen till det. Använd min länk, skicka till era kompisar som inte har börjat spela spelet. Så skicka min länk till dem liksom. Boom, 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 det är grymt som fan. Och glöm inte också bort att följa mig på sociala medier. Allt finns länkat in the description, you know. Så följ mig överallt. Finns Twitter, vi har Snapchat, vi har Instagram, vi har Facebook, vi har till och med en Steam-grupp liksom. Everything is in the description, boys and grills. Så vi kör på det. Och and always, stay awesome. Så ses vi i nästa video. Ha det bra nu. Hejdå! I'm coming for you!